Hej, jag heter Sofia Fornander. Jag har jobbat som skidlärare i ungefär 10 år. Jag hoppas kunna påverka fler människor genom att vara ledare för skidåkning så att det blir fler som åker skidor, att inspirera fler till att åka skidor och att vi blir en större variation på människor som finns ute i skidbacken.